recuerdo que Lola tiene mai fue un amigo de Hamburg. ¿Cuánto me ocupé Hamburg? Längtar vi efter, kommer snart. Och imorgon är det måndag, den 8 maj. Då kommer jag filma sommaren igen. På samma dag. Och även tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Det var den här veckan där jag kommer göra det. Men ja, ni får veta. Småningom. Och sen så kommer jag tillbaka sen. Ja. Så ha det bra, hej! Och glöm inte gilla, tusen upp, prenumerera, prenumerera på kanalen så gör det. Så hej då för mig. Ja. Inför Hamburgresan till. Ja, det är snart dags. Om cirka några veckor, några dagar kvar. Nu är lördag, så det är söndag också, sen är det måndag, tisdag, onsdag, fredag, lördag, sen måndag, tisdag, onsdag, torsdag, så åker vi. Fort det går. Klokt. Gå fort. Jajamensan, det går fort. Ja du, det här är ju, jag är inte hemma sen ser nu. Och imorgon kommer jag inte filma alls. Söndag kommer jag filma, så det här kommer direkt på söndag, som jag kommer filma den idag, lördag. Så den kommer som premiär i på söndag imorgon. Så jag är på där. Så framme i Harsta. Det gäller vi klippet. Trycksum upp, tål på klockan. Prenumerera på min kanal, gör det. Det kostar ingenting. Och ta hand om varandra, var rädd om varandra. Var snälla mot alla andra och var själva och varandra.